tänkte jag dra repetitionstiderna. Och det är 2 veckor kvar till premiär, så jag vill att ni lyssnar noga nu. Vet du om en sak? Du har väldigt vackra ögon. De har så ovanlig färg. Blå. Men är det här som jag kommer in... Du kommer in utifrån. Just det. Du vet Davids entré. Okej, okay, då tar vi det från början. Känner bara lite på replikerna. Tar vi koncentration. Och varsågod. När kom du? Igår. Varför inte sagt någonting? Jag borde ha vetat att det skulle bli så här från början. Jag har varit en idiot. Jag ångrar att jag någonsin träffade dig. Du bara leker med mig. Alltså, ta det lugnt. Du överdriver. Så det känns som att inte jag är någonting för dig. Som att du bara är någonting som passas för att visas upp. Ja, det är Alexander. För att smickra din fåfänga. Känns att inte du har några riktiga känslor för mig. Så är det sant. Du har inte vågat säga någonting. Ja, Martin. Jag hittar inte. Du, jag måste tyvärr gå. Det är en grej nere på kontoret jag måste ta tag i. Men förstår inte. Jag älskar dig. Vad säger du? Jag fick inte tag på den där. Jag har mina små hemligheter. Jo, man anar det. Lite mer ostört här. Det är bra. Wow. Jag går undan. Alltså, det är något som luktar. Känner du? Oh, shit, vad osoft. Som luktar. Vad fan?